läst en bok som heter Vårt pappa från Åberg. Författaren och illustratören heter Gunilla Bergström. Boken handlar om att man ska göra en sak i taget. Hon har ju bland annat Mitt pappa flyttar ut. Annat, alltså Sober, Mila, Mia och Rimmen om bilen. Och Bulla, hennes böcker om allt som bara filmredigerar som tv-serie. Jag tycker att ett bok passar väl alltså, jag menar, 7 skivor.